Sådär, jag ska lösa den här ekvationen. Sådana här första gradsekvationen som ser ut på det här sättet kan man lösa på två sätt. Jag tänkte att jag kan visa båda här. 2 ehm, multiplicerat med en parentes. Här Här står det ett gångertecken. så Då kan jag multiplicera in tvåan i parentesen. 2x. 2 gånger minus 1 blir minus 2. är Lika med 6 här. Och Sen då så får jag addera två på båda sidor. Och Då får jag två stycken x är lika med åtta. Och sen två x är lika med åtta. får jag dela med två på båda sidor för att få veta vad ett x är. Så x är lika med fyra. Det andra alternativet man kan göra när man ställs inför sådana här problem. Det är att göra på följande sätt. Så, det är att börja med att dividera båda sidorna med 2. För Då kommer den tvåan och den tvåan att ta ut varandra. och Kvar får vi x-1 minus ett är lika med 6 delat med 2 det är 3. Och Sen adderar vi 1 på båda sidor så får vi att x är lika med 4. Så det är det andra sättet att göra och funkar bra när det är första gradsuttryck som är inne i parentesen. så här.